Ja, men det är två saker som gör att jag bestämmer mig för att ställa upp. Den ena är, det finns ett jobb jag behöver göra. Det var liksom min tanke. Okej, det passar mig utmärkt där jag är. Det är den ena tanken. Den andra tanken är att jag absolut, solklart när Carlos frågar mig, att jag kan tänka mig att göra ett jobb därför att jag tror på den här metoden. Jag tror verkligen till 100% på den här metoden. Och jag är jätteglad att det blir en film om det här. Det känns så skönt på något sätt att äntligen att man befäster det på något sätt det Carlos håller på att jobba med. Det jobb jag behövde göra i mig själv, terapeutiskt, som jag stod inför efter att ha gått i hans terapigrupp och sådär. Och det har gått några år sedan jag gjorde färdigt traineråret med han också. Så har det ju på vägen haft sin process i mig att landa allt det som jag har gjort där. Och jag kom till en punkt i mitt liv där det fanns ett stort jobb för mig att göra som handlade om att göra upp med min historia. Utifrån ja, hela alltet som jag har hållit på att jobba med och sliter med terapi. Så var det som någon slags brytningspunkt att lämna min historia därhän, att få ro i mig kring min historia, fullt ut på något sätt. Jag ska göra mitt jobb och jag vet vad jag längtar efter och jag var jätteladdad och jag visste att jag gör jobb. Jag håller inte på med någon performance här nu framför någon kamera. Jag ska in i mitt jobb och så här funkar jag. Och det så har det varit under Carlos åren också, att har jag bestämt mig för att göra ett jobb, då kliver jag rätt in i jobbet och sen smäller det bara. Och då gör jag jobbet hela vägen och följer processen i det. Så jag var så fokuserad på det. Jag vet att Susanne intervjuade mig när vi satt i gruppen där vi skulle berätta lite om oss. Och ja, hon ställde ju frågor till mig som jag skulle prata om. Och sen när Carlos bara bjöd in till att nu kör vi igång och jobbar, då var det bara att jobba. Ingen rädsla alls. Inte som jag minns. Jag kanske sa att nu blir jag lite nervös, men det är mera rädslan för att gå in i känslorna och möta min historia än att göra jobbet inför en massa människor och veta att nu pågår det något filmande i det. Ja, jag kom ju till en punkt där jag... Det hände saker i mitt liv sedan jag fick barn och jag gifte mig och allt det där. Och så småningom så gick jag igenom en... När min man dog så gick jag igenom en kris i livet som jag tror aktiverar egentligen hela min livshistoria. Och där börjar nog min egentligen riktiga resa med mig själv att försöka hitta livet, fast jag fattar nog det inte riktigt så på det sättet då. Men jag blev som tvungen att ta tag i mig och mitt liv och min historia så gott jag kunde, för det var inte alltid så bra heller på vägen genom åren där. Men jag tror att då började ändå på något medvetet plan i mig att jag måste göra något annat på något annat sätt och hitta vägen i livet. Jag hade två barn att ta ansvar för och jag gjorde det på gott och ont, så gott det nu gick. Och slet på som bara den tills jag faktiskt gick in i väggen och fick en lång sjukskrivning utifrån ett utmattningssyndrom. Och under den tiden när jag var sjukskriven så kom jag i kontakt med människor som började ställa frågor till mig. Hur vill du ha det? Vad behöver du för att hitta tillbaka till livet? Vad längtar du efter? Vad känner du? Som plötsligt väckte i mig att det är möjligt för mig att säga vad jag behöver. Och jag fick lov att börja ställa mig själv frågorna och upptäckte att det var så ovant för mig att tänka, vad behöver jag? Så jag förstod nästan inte frågan till början med riktigt. Ja, vad ska jag då säga? Vad förväntar de sig att jag ska svara? Så där började det här. Och då kom jag också i kontakt med gruppterapi. Göra terapi i grupp med andra människor som kommer utifrån ungefär samma läge som jag. Och där fick jag för första gången också uppleva
någon slags ett sammanhang utifrån samma bakgrunder och samma behov. Och få möta människor som såg mig i min berättelse om mig och mitt liv. Som gav mig bekräftelse verkligen på att jag egentligen det låter jättekonstigt, att jag fanns. Ja. Jag blev verkligen till på något sätt i det sammanhanget. Och där jag kunde berätta om min historia utan att känna skam och skuld att jag lämnade ut min familj och skam för var jag kom ifrån och skam för vad jag gjort med mig själv i livet och mot andra människor och skuld i det också. Ja, och på den vägen så bara fortsatte det sen in i nästa grupp där jag också började jobba med psykodrama och med gestaltterapier och med olika kroppsmetoder där man jobbar med känslor utifrån kroppen och öppna upp i min kropp också för andning och rörelse. Det jag förstod när jag började med den gruppen, min första grupp jag var i som var en ren kvinnogrupp då, där vi jobbar med bioenergetik som Carlos håller på med. Då, det jag förstod där som blev väldigt klart för mig och väldigt sant för mig, det var att allt som jag har upplevt i min historia finns någonstans i min kropp som kroppsminnen. För det fanns ju bitar i mitt liv som har varit som tomma svarta bilder. Men som jag har haft konkreta känslor till saker och ting som jag inte har kunnat få bilder till. Och som jag har funderat på vad är det för någonting. Men som jag, när jag jobbar med kroppsmetoderna med olika positioner och med det som jag fick lära mig då i den här kvinnogruppen. Det öppnade upp och gjorde att jag också kom i kontakt med både känslor men också med faktiskt konkreta minnen. Hur det kom till i mig. Och det var ju otroligt förlösande men jävligt skrämmande och smärtsamt och mycket förenat med ångest och rädslor. I min livshistoria så finns det väldigt mycket våld som jag både har bevittnat och blivit utsatt för. Och det kom jag mycket i kontakt med då när jag började jobba med min kropp. Jag förstod när jag började jobba med bioenergetik att det har handlat om helt andra grejer som har också fört mig till att jag har sökt mig till väldigt fysiska aktiviteter för att agera ut så mycket trauma och smärta och chock och rädslor och så. Det som har varit bra för mig, det är att jag har fått göra min historia, inte bara prata om den. Utan jag har också fått tag i det till en nivå där jag har fått använda mig av och har varit gestalta min historia. Jag har ju gått i terapi till och från i mitt liv från det jag har varit tonåring och pratat om hur saker och ting har varit för mig. Jag har ju mått inte så bra i perioder. Jag tror att jag har varit deprimerad i perioder sen litet barn. Men inte förstått att det har varit depression. Utan det har varit som normalt för mig att må dåligt i perioder. Och vara destruktiv i perioder. Och framförallt som tonåring och upp till den unga mogna kvinnan innan jag träffade min man och fick barn och sådär. Så hanterar jag mig själv och mitt liv på ett väldigt destruktivt sätt och skadar mig själv. På många plan. Och jag gick ju i terapier för att hitta något annat sätt att leva mitt liv på. Men det här pratandet har väl också varit bra. Det har kanske hållit mig någonstans
ändå på vägen, att inte helt balla ur eller helt hamna i missbruk med droger eller helt komma fel, för det har jag aldrig gjort, utan jag har liksom på något sätt ändå lyckats skapa mig ett liv med både jobb och klara mig själv och ja, ha det ganska okej i livet ändå. Men jag har aldrig riktigt liksom kunnat fånga själva livet på vägen fullt ut. Jag har aldrig känt mig riktigt levande. Alltid känns som jag har haft något glapp mellan mig och min verklighet omkring mig. Jag har aldrig känt att jag har tillhört något sammanhang ordentligt. Alltid känt mig utanför. Fast jag kanske inte egentligen har varit det, men så har det känts som det. Människor har sällan uppfattat mig så. De har uppfattat mig som väldigt stark och närvarande och varit i centrum och tagit tag i saker och ja. Folk har ju trott att jag har kunnat så mycket mer än vad jag kunnat, så jag har varit väldigt lämnad i att klara mig själv också. För man har uppfattat mig som stark och solstråle och på många sätt väldigt kompetent, duktig att prata för mig själv och så vidare. De har inte förstått att bakom det har det funnits en väldigt rädd, vilsen och ensam och jäkligt ledsen tjej. Arg som bara den. Min första känsla, och den här känslan är jobbig och den lever jag med, och det är ju att min mamma lever. Och jag vet att min första känsla är, jag behöver uttrycka att jag är inte här för att utplåna min mamma på något sätt. För att vi gör ju en familjeskulptur. Och min familj kommer att ställas upp där och jag kommer att berätta om det som de har haft brist i till mig. Och det finns så mycket starka känslouttryck i mig som handlar om min familj som är negativa. Och mina upplevelser av min familj som är så smärtsamma och som har gjort mig så illa. Som jag ska sätta ord på där. Och som jag har rätt att få göra det jag. Men jag är också jävligt rädd för hur världen ska fördöma min familj och min mamma i det här. Jag är inte ute efter att göra det. Så jag vet ju att jag gick upp med en otrolig skuld och ångest in i att nu ska jag börja berätta här. Och hur världen ska fånga det här på något sätt. Så det finns ju som jag lämnar ju verkligen ut min familj. Det var så viktigt för mig att i det här jobbet. Jag har ju fått höra som barn också. Jag har hört vuxna snacka skit om min mamma. Kalla henne för både det ena och det andra bakom ryggen på mig och på min familj. Jag har hört och känt och upplevt hur mitt värde har varit inte lika mycket värt. Jag har alltid känt mig lite utsatt och lite ibland känt mig smutsig när jag kliver in hos folk. Och jag har också förstått och blivit kallad utifrån min pappas släkt som då var, på den tiden kallade man för tattare och det gör man ju fortfarande idag. Tattare och skrothandlare och senare. Det finns ju där i resande folket som min far kommer ifrån. Att jag har något slags mindre värde i det här. Och det handlar om för mig att komma tillbaka och göra upp med och lämna tillbaka det dit det hör hemma. Till deras normer. Att inte sätta de normerna på mig. Och jag blir förbannad när jag pratar om det nu. Alltså det blir fuck you igen i mig. Det jag känner, ta tillbaka skiten och behåll det. Jag var bara ett barn. Ni har inte rätt att döma mig utifrån var fan jag bor någonstans. Vilka föräldrar jag har, var jag kommer ifrån och hur min status ser ut. Om jag har mycket pengar där jag växer upp eller inte. Om jag har tillräckligt mycket av kunskap eller vad vi nu har. Alltså jag är en människa. Och jag har rätt till att bli bara behandlad ja, med samma värde som vem som helst. Och det har inte jag fått känna när jag var barn. Och det var vad jag åkte hem och gjorde i jobbet. Åkte till byn, säger jag. Det är flera byar. Det är flera sammanhang. Det är flera delar av mitt liv. Från alla åldrar egentligen som jag gör upp med där. Och jag är så jävla arg på den här byn. Och jag är fortfarande arg på byn. Men verkligen, verkligen få göra det fullt ut. Lämna tillbaka deras värderingar. Jo, men det som har varit så tydligt för mig. Det är
att jag känner helt konkret i kroppen känner jag, men också i mitt sätt att ta plats i alla mina sammanhang idag, är att min dåliga självkänsla eller mitt självförtroende, att den här kroken på något sätt som alltid drar mig lite neråt har släppt. Den släppte. Den har suttit som något som har suttit och hängt och dinglat i mig som jag liksom aldrig har kunnat skaka av mig riktigt. Men det känner jag att det gör den inte. Sen är jag klart färgad fortfarande. Det händer saker i mig när jag kommer i kontakt med det här. Men det hänger inte kvar i mig. Det har lossnat och jag är på väg i det här nu. Att verkligen ta mig friheten att leva mitt liv fullt ut så som jag vill göra det. Utan att bry mig vad andra tycker. Och jag blir inte arg på samma sätt. Jag behöver inte ta till min ilska för att få ta min plats till exempel. På det sätt som jag har gjort tidigare. För det har varit som en inre... Ilskan har ofta varit min inre motor. Även om jag inte har levt ut min ilska så folk har uppfattat den. Så har det varit som... Jag har kunnat vara förbannad inuti. Innan jag har gått in på något som jag ska göra... Som handlar om där jag, något jobb eller i något sammanhang där jag måste prestera något schysst som jag alltid känner. Nu måste jag prestera lite extra för att det ska bli trovärdigt. Så jag laddade med att nu jävlar anamma ska jag visa dem. Och det har säkert handlat om att jag ska visa den i byn. Men, och det behöver jag inte göra nu. Utan jag kan bara, okej, gå in och gör det du ska. Lita på dig själv. Du kan det här. Och jag behöver inte vara så laddad utifrån den källan som har varit min aggression. Jag har fått brotta så mycket med att ge upp och backa ut och säga nej, någon annan kan göra det där istället. Som är bättre än mig. Och det är slut med det. Jag är bra på det jag är bra på. Och jag fortsätter att vara i det flödet med mig idag. Att ta min plats. Och nu kan jag göra det sen jag gjorde det här jobbet. Utan att tveka eller få lov att ladda mig med den här aggressionen. Jag är så mycket mer genuint trygg i mig. Jag står i mitt fundament idag på ett helt annat sätt. Det är inte lika skakigt och känns inte som nattgammal is. Eller jag förväntar mig inte att jag ska braka igenom. Det här kommer inte att gå eller det håller inte. Och skulle jag ju fel så kan jag på något sätt, okej, då är det så. Och då gör jag det också utan att gå in i skam. Nu kan jag känna att så bra som mitt liv är, så bra mår jag också. Jag har tillgången till mitt liv. Så som det är. Och det som har varit som jag känner med det här jobbet. Där jag befinner mig i livet idag så har det varit livsavgörande. För jag står i en fas i livet idag som är också en av våra naturliga faser. Nu har jag passerat 50 och jag går in i nästa del i livet där jag har min nya frihet igen. Där barnen har flygit ut och jag kan egentligen i princip göra vad jag vill med mitt liv. Jag har ansvar bara för mig själv just nu. Så vill jag skapa något. Jag är inte färdig med mig och mitt skapande i mig. Utan nu vill jag fortsätta skapa. Och jag vill göra det utan att känna att jag inte duger eller räcker till eller är värdelös. Jag ska skapa utifrån där jag är och jag känner att jag bär. Och verkligen, verkligen ta min plats i livet. Så för mig är det här jättestort. Alltså. Och jag är så förväntansfull på mitt liv. Och den kraft jag känner att jag har i mig som människa och som kvinna och i det sammanhang jag befinner mig i där jag både arbetar och verkar och med människor omkring mig idag, så känner jag att jag har jätteintressanta projekt jag vill liksom vara med om i livet. Och jag tänker göra det.